Sådär, då ska jag beräkna den årliga procentuella minskningen mellan år 1990 och 2011. Det vill säga, jag ska beräkna A. Vi kan skriva det här. Beräkna A där. Den där lilla bokstaven ska jag beräkna. Och jag har ju sedan tidigare bestämt C. Och det här X, det är ju då antalet år efter 1990. Och om vi ska titta då på de här två åren där jag har utsläpp, då har jag utsläpp 1990 och så sen 2011. Och från 1990 till 2011 så är det 21 år. Så det betyder att det är mitt X. Så att då tar jag alltså startmängden jag hade, 7,29. Gånger 10 upphöjt till 7. Multiplicerat med A här som var min förändringsfaktor som jag ska beräkna. Upphöjt till X som är 21. Det här ska vara lika med den mängd koldioxid vi hade 2011 som var 6,63 gånger 10 upphöjt till 7. Nu har jag bytt plats på vänster och höger ledet därför jag vill ha min okända variabel här då. Eller okända konstant i det här fallet. Och den här förändringsfaktorn den vill jag ha på min vänstersida. Så, då dividerar jag sen då båda sidor med 7,29 gånger 10 upphöjt till 7. Så får jag A här upphöjt till 21. Är lika med, då blir det en kvot här, 6,63 gånger 10 upphöjt till 7. Delat med 7,29 gånger 10 upphöjt till 7. De där två, 10 upphöjt till 7, kan jag förenkla bort. Så jag får A upphöjt till 21 är lika med 6,63 delat med 7,29. För att få fram A här då så upphöjer jag båda sidorna till en 21 del. Så jag får 6,63 där, 7,29 där, en 21 del, sådär. Och så får vi slå det här på miniräknaren. Sådär. Och då får jag det här då till A är ungefär 0,99549. Det här är ju då en förändringsfaktor. Och för att få veta då ökning, minskning så tar vi procentuell förändring. Så tar jag förändringsfaktorn minus 1. Så 0,99549 minus 1. Och då får jag 0,00451 med ett minustecken framför. Se ett minustecken där. Så där. Och det här då betyder då en minskning. Minustecknet står för minskning då med 0,45%. Så den årliga procentuella förändringen, det är alltså en minskning med 0,45% per år. Så svar, den årliga procentuella förändringen är en årlig minskning med 0,45% per år. Så.